Hej på er, unga. Hur du tar den här pappan så här? Lilla pyret, hur mår du idag då, va? Fattat minsta. Nå, då, hur kunde du läxa idag? Såklart att jag kunde. Vad har du gjort? Ja, vad jag har gjort? Jag har pappa arbetat som vanligt. Jag tror inte jag vill bli stor. Det är så mycket arbete att göra. Ja, akta dig väldigt noga. Hej lilla gubb. Hej du. Hur mår du då? Jodå, det är bra, men har du sett här? Vadå? Rolf har köpt ner trak genom byxan, så nu måste han ha de fina på sig. Tänkte jag skulle köpa ett par nya nu, när du har fått löning. Löning, ja. Mm. Inte mycket man får över på den inte. Ah, man blir så full. Idag drog de det sista på kvarskatten. Man blir totalt ruinerad. Så här bilskatten. Kan du tro att man kan få någonting över till barnkläder då? Ja, ja. Det blir inget att göra än att vänta då. Tills barnbidraget kommer. Nej, du får nog göra det. Ja, du ska strax på mat. Tjenare. Hej. Du ville låna gräsklipparen, den står där utanför. Tack så bra. Hörru, kan jag få följa med dig in i bilen imorgon bitti? Jag ska åt ditt håll. Ja, det är klart. Vad är det? Så munter och pigg jag inte sett på länge. Ja, man blir inte så pigg när man ser vad de plockar av en i skatt. Vad är nu då? Lilla vän, vill du hämta tofflorna åt pappa? Ja, fick löning idag. Och de drog kvarskatt som man har knappt kvar till kläder och mat efteråt. Ja, du klarade väl alla. Du är både villa och bil. Ja, just därför har jag inga pengar när skatterna kommer till. Så, är du säker på det? Ja, tack lilla vän. Vad bussigt av dig. Vill du ta den här pappa, va? Tack så. Ja, det räcker inte med det förresten. Sen får man ju betala skatt så fort man köper en cigarett eller en fattig pils. Har du en cigarett förresten? Ja, varsågod. Tack. Okej. Okay. Du behöver inkomster. Men staten och kommunen behöver också inkomster. Ja, du som är sosse. Du ser väl helt att man betalar ännu mer skatter? Nej, inte alls. Alla vill väl ha sänkta skatter. Och blir det egentligen med taxeringen för oss löntagare så kan man ju istället klämma åt dem med sådana inkomster som aldrig deklareras. Äsch, skatterna skulle kunna sänkas mycket mer än du tror. Ja, det låter ju enkelt och behändigt. Bara det inte blir som i Stockholm med de borgerliga. Som först ropar på sänkt skatt och sen höjde den när de fick makten. Jag ska säga en sak också. Låt folk behålla sina pengar och stå på egna ben. Det skulle bli mycket, mycket bättre. Här öser man ut pengar till stat och kommun. Och vad blir följden? Jo, samhällets klappjakt på den enskilde. Nej, väck med hela skatterasket. Ja, det vore onekligen intressant att se hur det skulle gå. Du med din familj och dina gamla föräldrar. Ja, det skulle nog reda sig. Nej. Nu sätter jag mig. Andersson, du är ju inte dum. Nej, är det någon som har sagt det då? Då begriper du väl att det är mycket som den enskilde inte kan klara ensam. Varför det? Ta det elektriska. Eller vattenfrågan till exempel. Om vi inte löste den genom samverkan, hur tror du då skulle gå? Det skulle gå alldeles utmärkt. Yes, ja då. Både med vattnet och den elektriska avdelningen och de gamla och familjen och alltihop. Bara jag slapp betala skatterna. För det är de som tar knäcken på. Vad är det för någon knäck du talar om, pappa? Ja, tyst nu, Roffe. Det är allvarligt det. Ja, men knäck är väl allvarligt? Ja, ja, det kan väl hända. Men kila på nu, va? Ja, Andersson, jag skulle faktiskt önska att du fick uppleva det där skattefria samhället. Tack ska du ha. Det skulle kunna vara kul för dig att slippa alla skatter, va? Kul är inte ordet, Gosse. Det vore en dröm. Mm. Ja, hej då. Vi ses imorgon bitti. Tjena. När fick hans antik.
Statt upp, herr Andersson, statt upp och stå på egna ben. Ni är befriad från skatter. Ni står vid sidan om samhället. Ja, mina damer och herrar, vad vi nu ska få se är alltså hur vår vän Andersson i drömmen kliver in i den ljuvliga tillvaro som inga skatter har, inga bekymmer, inga problem och inte heller... Nåja, vi ska se. Vatten? Visst inget vatten? Nej. Det ska du inte vara orolig för, det ska jag ordna. Ska du? Ja visst, ta den här istället. Saken är klar. Nej, vad säger du? Vad härligt. Ja. Åh, nej, du är underbar, Gustav. Jo, jag menar det. Fyll på nu, så ska jag bara klä om mig. Ja, ja, Gustav. Tänk just detsamma skulle jag säga om dig. Det är härligt det här att stå på egna ben. Jag tycker det är tjusigt, ja. Ja, det blir ju inte billigt, men man betalar ju i alla fall till sig själv. Ja, just det. Ja. Det är fint. Men har ni inte gett er iväg till plugget? Nej, skolbussen stannade inte. Vi tänker vara hemma idag. Nej, vet ni vad? Nej, ungar. Det kommer aldrig på fråga. Kom med här nu. Nej, vet ni vad? Kom då, unga! Gå in på andra sidan där!
Nej, det här går inte. Vi måste upp på den socialiserade vägen. Så välkommen, så välkommen. Jag ska komma och hjälpa till. Ja. God dag, god dag. Herrarna tillhör själva vägledningen, förstår jag. Kanske det, ja. Det är Andersson, säger jag. Det är ni som står på egna ben, inte sant, va? Eller egna hjul, kanske man skulle kunna säga. Hur är det fatt nu, då? Hur det är fatt? Ja, jag har fått raps i förgasen. Vadå? Raps i förgasen. Margarin i kardan. Jag måste upp på vägen. Ja, men se så, Andersson. Ni är ju inte med och betala på den här vägen. Ja, men jag ska nöta så lite på den, så... I kurvorna åker jag bara på två hjul. Och bromsar det gör jag nästan aldrig. Ja, så kan vi inte resonera. Antingen får ni betala eller också fortsätta i åken tills bönderna hinner i kappen. Okej, vad kostar det? Ja, men hallå där. Ja, det blir nog inte så billigt det här inte. Är det era barn också? Ja, det är det. Och så är det min fru det här. Ja. De är lätta och varsamma allihop. Och de kan ta sig barfot om det kan sänka priset. Det spelar inte någon roll. Ja, ta lägsta taxa nu. Ta en sån där vanlig billig väg med diken på bägge sidor. Och vräk inte på med asfalt och vägmärken och glasstånd och en massa onödigt. Jaha, får se nu. Jag har gift man med tre barn. Jaha, det blir... Nej, stopp där. Det blir 500 kronor per meter. Ja, så ska ni tillbaka också. Ja. Ja, vi säger 1000 kronor per meter. Tur och tur. Ja, det är ett hutlöst pris för att stå på egen väg. Begagnad och allting, men ta dem. Mina barn kom inte med skolbussen i morse. Så tråkigt det var då. Men vad kan jag göra åt det? Ja, släppa in dem naturligtvis. Ändå tråkigt, det kan jag inte göra. Varför det då? Jo, det har kommit en rapport här. Vi tittar. Att ni inte vill vara med och betala till skolan, så är det. Ja, sen då? Men sen, vem ska betala skolan då? Ja, det får väl kommun göra. Kommun? Ja, det är ni det. Eller rättare sagt, ni var det förut. Kom här, barn. Jag ska nog hitta ett plugg åt er. Det finns väl privatskolor? Men betala kan jag. Och jag vill ha in barnen i skolan så de står på egna ben. Det är väl en bra skola det här. Jag menar, modern och så. Ja då, det är en alldeles förtjusande skola. Så för Andersson kan vara fullkomligt lugn. General Silverbrak som har fysa går här just nu. Ja, jag ser det. Kåken verkar illa åtgången. Då, stig samma hälsa nu bara. Vad inte du min lilla vän? Anita. Och du då? Roffe. Har ni pekpinnarna plast här? Det hade de i förra plugget. Nej, det har vi inte, min lilla ungersvän. Men det ska nog gå bra ändå att peka ut astrakanien, oranien och koksorange på vår fina karta. Koksorange? Men Gustav, är du säker på att... Ja, tyst nu, Inga. Jag vill detsamma vad ungarna pekar på. Huvudsaken att de står på egna ben när de pekar. Vill ni inte titta in då? Jo, tack. Ja, sådär. Nå, vad kostar kalaset? Ja, låt mig se. Det är 600 per termin. Och det är två barn. Det blir 1200 per termin. Och så per år blir det 2400. Ja, så ökas det ju förstås i det högre klassen.
Ja, och så tillkommer ju läroböcker och lite annat smått och gott. Mm. Ja, direktören tar väl hem barnen till lunch. Har ni ingen skolfrukost? Nej, men om direktören ska gärna önska det så kan vi naturligtvis arrangera en liten trevlig ballons och sådär en 10 kronor per kuvertet. Ja, då. Är det krogen tante nyrar om? Ja, lugna dig, lilla vän. Ja, då får det bli filmjölk i hemmet. Men säg, frisk luft och fågelkvitter, det kanske ingår i priset, eller hur? Ja, det gör det. Ja, tack. Ja, mina damer, jag står på egna ben så jag kanske kan få betala halva avgiften nu och resten när jag kommer på fötter igen. Hej då, unga. Sköt dig nu. Och lova mamma att läsa riktigt duktigt, va? Ja, annars blir det dyrt för pappa. Eller det kanske är rabatt för kvarsittare. Nej. Inte det. Ja, varsågoda. Tack så mycket. Hej, unga. Hej. Hej då, pappa. Mamma, jag vill inte gå här. Du ska se, det blir så bra, så bra, så. Farsan är visst lite knasig idag. Ja, jag tycker det verkar bra det här. Ja, men har vi verkligen råd med det? Råd med det? Ja. Visst har vi det. Nu betalar vi ju ingen skatt, då blir det mycket pengar kvar. Ja, ja. Jag ska bara in på posten. Kommer du med? Ska hämta barnbidraget? Ja, visst. Kom då, Filip. Kom med pappa. Hoppsan. Då ja. Jag är hemskt ledsen, men det kan inte bli något barnbidrag. Ert konto är spärrat. Herr Andersson står ju på egna ben och betalar ju ingen skatt. Ingen skatt, ingen skatt, ingen skatt! Vad i all sin dag? Ja, det var väl trevligt att ni tittade över. Hörrni, har ni varit på auktion eller vad är det här? Du är lurig du, Gustav. Ja, jag visste ju att det skulle bli något stort och det. Fast det tog ju lite lång tid förstås. Ja, men bättre sent än aldrig. Ja, ni är skojiga ni. Kan inte jag hjälpa till? Ja, det var filimariskt det där med att hoppa över skatten, ja. Bär in, gubbar. Ja. Och så det att betala själv både för familjen och för oss, ja. När jag hörde det så sa jag till Amanda. Ja, sa jag det. Det är lika så gott vi sticker över till Gustav med en gång, sa jag. Men vad sa de på pensionärshemmet då? Åh, det är så många som vill dit, så. De är bara glada om någon vill stå på egna barn. Egna ben, menar jag. Ja, knalla på då. Stick på, stick på. Ja, så var det förstås det här med folkpension. Men snälla, Amanda. Jag har ju sagt att vi inte behöver bry oss om någon folkpension nu när Gustav ska försörja oss. Eller hur, Gustav? Ja, det är klart att jag ska ta hand om det. Det är bara det att... Nå, det kan vi ju tala om vid kaffet. Du, Pyret som är liten. Vill du leta fram det där blommiga kakfatet? Det är någonstans i den riktningen. Var är du någonstans förresten? Heja! Alltså, jag trodde det var mamma som var där. Var är hon då? Hon är bakom farfars byrå. Ja, så det är sånt förnuft det här. Ja, men så här kan det ju inte stå. Är det fler som ska flytta in här? Inga, var är du? Hallå? Ja? Ja, det är Skattefri Andersson. Goddag. Vad sa ni? Bostadssubventionerna? Är ni tokig karl? Tror ni jag har vunnit på lotteri? Förresten ska jag tala om att jag har en farfar i huset här. Han äter som en hel debetsedel.
Va? Nej, han är inte subventionerad, han är pensionerad. Ja, vadå? Ja, vem? Mig? Är det jag som är subventionerad? Jo, för all del, jag hör. Ni tänker säga upp mina statliga lån på huset. Jaha. Ja, ja, privatbankerna ska ju leva dem också. Så jag går dit. Vad sa ni? Ska räntan på de gamla banklånen höjas? Var det ni sa? Hörrni, vad är ni? Är det logik det? Nej, jag kan tala om precis vad det är. Det är utpressning. Jo men, vad då? Är det subvention på räntan med? Ja, så det tycker jag är rena elakheten. Ja, räntmästaren tål förstås inte folk som står på egna räntefötter. Men, killa på det med medan pappa pratar. Ja, det menar jag också. Det är just... Vad sa ni? Hörrni, varför faller alla subventioner bort? Därför att jag inte betalar skatt. Ja, killa på det. Va? Jag frågar, varför faller alla subventioner bort? För att jag inte betalar skatt? Hör ni inte vad jag säger? Det är förföljelse, det är just för... Ja, låt bli och tala vänligt. Jag är vänlig själv. Ja, då var det mer än då. Mm-hmm. Vad sa ni? Ska kapitalsubventionen på de 8000 också försvinna? Hörde, förlåt om jag frågar, får man behålla skorsten på kåken? Jaså, jag ska betala tillbaka den. Ja, för all del, jag kan tälta. Ja, då. Mina barn kan också tälta. De är förtjusta i att tälta. Hela min släkt kan tälta. Se, vi har medalj för tapperhet i tält. Adjö. Kom ut och hälsa på i tältet någon gång, om ni törs. Inga, ring efter tält. Vi kan inte längre klara kåken. Vad är det nu då? Ta pli och ring på dörrklockan. Vet inte att den är subventionerad. God dag, herr Andersson. Hur står det till idag? Bara solsken, ser jag. Men det måste ju kännas underbart att återförstå på egna starka ben. Ja, de börjar bli lite svullna, men nu ska ni inte lägga in. Nej, men inte bara sur nu, herr Andersson. Vad säljer ni för någonting då? Tältpinnar? Vad är det för ränta på dem? Jag vill sälja er en kulspruta. Vi har små, fina, tystgående kulsprutor i glada färger. Tack, men så många ovänner har jag inte. Ja, men snälla, herr Andersson. Ni måste ju ha ett eget försvar nu när ni inte betalar någon skatt. Vi för bara högmoderna saker. Piffiga, knallsäkra, går i alla väder. Får jag kanske visa, herr Andersson? Jag har en liten provkollektion här ute. Jag menar, ja, det är ju klart att man behöver ett försvar, om en aldrig så litet. Jajamensan, herr Andersson. Kostar sånt här då? Ja, en bagatell, herr Andersson, en bagatell. Den här typen kan jag slumpa bort för 3000 kronor. Ja, men det är 2 dagars garanti om den inte sätts för korsen förstås. Jack! Major! Och en luftvärnskanon, det måste ni också ha, herr Andersson, och vi har den. Det är en fin, fina dagsfärska. Mycket, mycket bra mot nattjakt. Det är riktiga drömpjäser, herr Andersson. Ja, det finns ett flygplan som går fri om man har en sån här på tomten inte. Den skjuter ner både egna och andras plan. Rubban och stubban, så att säga, herr Andersson. Ja, håll andan. Herr Andersson. Jag skulle kunna göra ett alldeles speciellt erbjudande för herr Andersson, men det måste ju stanna oss emellan. 500 000 kronor. Men det är utan ammunition förstås.
Ja, herr Andersson, en stridsvagn, det bör vi naturligtvis också skaffa oss, intressant. Det är mycket effektivt vapen med bandjärn och små hjul och så. Jag såg att herr Andersson hade en liten bil på tomten. Jag skulle kunna ta den i utbyte, så blir det ju mindre kännbart. Jag menar, då behöver herr Andersson bara lägga mellan en 740,000 bagare. Kontant? Ja, helst. Stå ledig på egna ben, tack. Men säg, måste man verkligen ha alltihop det här? Men snälla, herr Andersson, ett effektivt försvar, det måste ju vara benrostat. Jo, visst. Ja, visst. Och nu står vi på egna ben nu. Ja, fast de börjar bli lite trötta. Strunt, det är buss på ner nu bara. Säg mig, har herr Andersson hört talas om den flygande tunnan någon gång? Ja. Knäpp knappen, Karl. Jo, det är alltså en sån här, det. Det är faktiskt en sak som man bör skaffa sig. Det är vad jag skulle vilja säga, en praktisk hushållspis. Den krossar allt, skonar ingenting. Och priset, herr Andersson, priset, bara 750,000 kronor. Ja, men snälla, herr Andersson, det var väl ingenting att säga för sådär inte. Tänk om ni hade bott i kusten, där ni måste skaffa er en jagare för att kunna försvara ert vatten. Vatten. Gustav Andersson, det var en allvarlig historia det här. 14 dagar på sjukhus, det kostar inte lite det, om man ska betala allting själv. 50 kronor om dagen, och det är ändå självkostnadspris. Det blir 700 kronor det. Och så har vi det här vi talade om förut. Ni sa att ni hade förlorat 600 kronor på jobbet under den här tiden, därför att ni inte hade sjukförsäkring. Det blir 1300 kronor det. Ingen skolfrukost. Reaplan. Massor av kulsprutor. Bara en liten kanon. Vakna, Gustav, vakna. Ja. Vad är det med dig? Har du sett några kanoner på gården? Vad pratar du om? Jag har drömt. Vadå då? Oj, jag drömde att vi stod på egna ben. På egna ben, menar du? Vi betalar inga skatter. Vad härligt, är du? Härligt? Det var så lagom härligt, ska jag säga. Jag skyndar på nu, du ser. Hej på dig. Hej på dig. Hej. God middag. Har du sett, va? Jag såg honom på den kröken.
Vem var det där, sa du? Den? Ja. Det var ju Viktor Svensson. Det vet du. Ja, vem måste ha pengar? Ja, det blir lite kvar sedan han betalat skatterna. Anslagen till högern och Folkpartiet. Och så bidragen till deras tidningar förstås. 3 kronor per anställd. Det är kuriöst med Svensson. Han har väl åtminstone i 7 år talat om att han ska flytta till Sydamerika. Du vet, det är ju så populärt nu för att slippa skatterna här. Han säger att näringslivet står helt enkelt inte ut med skattetrycket. Varför har han inte gett sig iväg då? Det kanske beror på att det inte går någon nöd på honom här. Du menar att han har råd att stå på egna ben? Ja, alla vill väl stå på egna ben. Men det är så lätt för oss vanliga människor att klara det. Nej, nej. Vi är alla beroende av varandra. Vi måste hjälpas åt. Vi måste helt enkelt samverka. Ja, vi kanske måste det. Ser du, det är i samverkan vi har lyckats skapa hyggliga förhållanden här i landet. Så pass hyggliga att vi lite till mans kan känna som fria och självständiga människor. Du, kan jag få låna din gräsklippare imorgon också? Mm. Så kan du istället ta min bil på lördag. Fint. Ja, ska vi inte sticka då? Ja visst, jag ska bara gå och klä på mig. Vad är det för vägen? Nej, men jag ska göra det nu. Vad ska du göra? Jag ska dricka mitt morgonkaffe. Ensam? Ja. Nej, det kommer aldrig på frågan. Det ska vara samverkan, förstår du?